Tjena, och då är vi tillbaka i ett helt nytt avsnitt av Let's Play på svenska. Jag har inte gjort så mycket under medan jag är borta. Jag har inte gjort någonting faktiskt. Vi kommer fortsätta dubbeldörrar såga om vi inte gör om allting. Inte så sugen på det faktiskt. Vi har det väldigt mörkt. Vi borde gå och cava lite. Ja, det är typ det. Sen har vi här borta lite. Just det, vi gjorde en ny där borta. Mine. Grej. FN var inte riktigt meningen. Skulle byta vapen. Till vapen. Byta vapen. Jag tycker det ser ut som en yxa det här. Dock. Tar ut honom. Så, ja. Där. Bort med dig, dum, knockout, kan ta den här killen också, så nära, och så sprängs jag, såklart, sista hitten var jag ifrån, behöver verkligen mat, kan du sluta, du är så här jobbig zombie. Vi kan äta lite. Sådär. Jag vill gärna en furnace så vi kan göra maten så att den blir god. Nej men god. Säker på det. Så att den blir så att du får mer hunger av det rent ut sagt. 5. 8. Så ja. Då går vi upp här. Står en. Så, där försvann han. Vi kör förmodligen fortfarande på normal. Vi går in här. Gör en furnace. Så. Sätter den där. Så, ja. Har en känsla av att jag kommer dö. Jag förstår inte varför riktigt. Så. Och börja regena. Vi kan lägga in här lite. Vi behöver 3 nya stenar. Så att vi kan. Eller 3 kabel. Så att vi kan göra en ny pickaxe. Det kan vara bra. Det där hålet kommer jag nog tippa igen. Så. Ska vi ner här. Tar vi 1, 2. Så. Sorry att det blir så mörkt. Har lite svårt att göra facklys nu. Nej. Nej, inte än. Nej. Det gick ju bra. GG, VP. Snyggt av mig. Vill inte ha det där liksom. I första serien får vi eller i andra avsnittet får vi bygga en creeper hål. Det är så GG här mig. Jag vill ha bort dig. Så. Det där slimet vill jag gå och ta och döda. Ja, maten är klar. Vi gör lite mer wood tror jag. Vi lastar in det där också. Och vi gör en pickaxe till och med. Det första avsnittet var ganska kort, känner jag också. Så. Då ska vi ner här igen. Det verkar inte bli så mycket bygga på hus idag. Det blir ett.
Så ja. Vi vill in här, hämta charcoalen. Char. Ay, chainmail zombien. Den använder istället bättre. Men kom igen. Vi fick ut zombien, men vi har lite liv kvar. Den ska vi inte titta på. Så fort som möjligt. Så gör vi ett svärd. Ska det här bli lättare också? Det jag tänkt. Så. Får jag det nu? Wow. Den får inte sprängas där. Nej, nej, nej. Nej, nu är jag körd. Helt rökt. Är den där endermannen? Han är efter mig. Han är efter mig. Wow! Det känns ju bra. Men jag fattar inte hur han fick aggro på mig. Lilla jag. Av en enderman. Wow! Andra avsnittet dör man. Det känns ju bra. Som en bra start. Alldeles för mycket mobs. Och mitt svärd borta, ja. Varför förvånar det mig fortfarande? Pang! Upp dig! Vi fick bara gunpowder. Igen! Ja. Det är rätta takt det. Vi vill ha lite saker här. Mina saker. Så, där är han borta. Har vi någonting mer? Där har vi lite string vi kan plocka upp. Vi har inte ett enda så, tack. Nu blir det dag. Ja. Vi sätter den där. Så. Hur kan man vara så GGVP som jag? Han har plockat upp en blomma. Så, nu har de slutat få aggro på mig. Vi tog den. Så. Ett slime. Slimeballs. Vi springer ner här så kan vi göra så, lysa upp lite. Så. Ja, där blev en lyckad episod. Tycker jag. Fick jag inte upp min mat? Jo, det fick jag. Det är bra. Så, hur mycket sten har vi? Vi har 15. Inte vad jag hade tänkt mig efter så här lång tid. Jag tror vi kanske ska köpa en piston där. Ja, det blir inte fel. Fem sten har vi bara. Vi sätter en där och så kastar vi ut det. Smidigt! Min hals. Ja. Så. Där ja. Den. Och så tar vi bort den här. Kanske vi kan köra lite längre idag tror jag. Och så tar vi bort den här. Ska vi bygga upp. Så där ska det se ut. Så. Där. Bort med den. Nu vet inte jag hur jag har tänkt här. Den där ska inte vara där. Den ska ju vara där. Ja.
tycker det kan vara smart att göra allting lager efter lager. Då ska den där bort, den bort, den bort. Tar vi upp de fyra stenarna. Åh, snyggt. Parkour skills. Det är inte min grej med andra ord. Den där ska ju inte vara där. Det märker jag nu. Vänta. Den ska vara där. Vi bygger lager efter lager. Det blir enklast så. Behöver jag tänka mindre på det. Så. Sen ska den här vara här. Så. Lånar vi en sten därifrån. Så där ja. Så. Tar vi den bort. Det börjar i alla fall likna något. Smidig. Det är en creeper där nere. Jag vill hoppa ner och bara fissa sönder honom. Fyra hits. Fem. Fyra hits. Nej. Tydligen inte. Men vi tog ut honom. Det är lugnt då. Så. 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 Ner här. Ta lite sten. Det blir bra. Den vill jag ha, den vill jag ha, den vill jag ha. Och den, just de vill jag ha. Hade inte gått med någonting annat. Vi kör en straight mine rakt ner till i... Så där 12. Hade jag tänkt mig. Vi kan hitta diamonds. Neråt, neråt, neråt går det. Egentligen borde det vara sånt här. Jag gör off-game. Men jag har inte känt för att spela just nu. På ett tag. Ursäkta för det. Vi ska ner lite till tror jag. Jag har bara en känsla av det. Y 55 är vi på nu. Vi ska ner till Y 12. Det låter ju lovande. Medan vi får lite så sten, då kan man gå upp och fixa här. På huset. Hus och hus, det kommer ju bli någonting helt annat. Jag vet inte vad. Dock. Så där. Vi har runt två varv. Då ska vi, efter vi har gjort det, då ska vi bygga upp den två stycken. Eller ett block just nu, för vi har redan byggt upp två. Den vill jag ha bort. Så jag kommer ta bort den. Nej, i sinom tid. Så ska det vara. Och sätter du den där, där. Den där, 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 där. Det var någonting jag inte vill ha där. Riktigt. Så där. Den ska inte vara där. Den ska inte vara där. Så vi gör så här att vi går in i lådan. Tar lite trä. Gör dem till trä. Logsen till trä. Och så gör vi några stegar. Jag såg pinnarna. Det är lugnt. Så här. Då kan vi springa här uppe. Medan vi bygger lite. Eller medans. När vi bygger kan vi springa här då. Då har vi en väg upp. Det kommer bli högt där känner jag. Det kommer att bli flera våningar. Så där ja. Eskevideorna tror jag kommer bli fler av. Inte just nu i alla fall. Senare tror jag. Vi får se. Men nu har vi börjat komma en bit på vårt hus. Så det blir bra tror jag. Ska bara göra lite sista så här dittan och datten på huset. Dittan och datten. Det lät ju bra.
Så kanske kan vara bra att börja sprinta. Så. Där, ja. Vill jag ha bort den? Den. Ska du upp så här, två. Också. Men det får vi köra i en annan avsnitt. Golvet får vi fixa också. Det är något vi också måste fixa rejält. Men det där jag ska... Vänta, så... Nej. Det blev för mycket där. Vi tar den där. Sådär. Men sådär på varje sida hade inte varit fel. Det såg ganska bra ut. Så. Kanske. Vi får se. Helt enkelt. Och nu har vi inte ens trä att göra två dörrar. Tills nästa. Så. En dörr har vi råd med. En dörr. Men det är tillfälligt också. Kommer komma pistondörrar. Så. Måste en wood bit. Eller en log. Där är den. Vi tar ut den också. Så, ja, kom igen. Där. Vi kommer få slimeball så räcker och blir över. Vi vill ha bort den här axeln, lika bra det. Ta bara inventory space. Så, hur många slimeballs har vi? 14. Då ska jag springa bort dit, sätta wooden. Och ja, vi får se. Ja, smidigt av mig. Bränna upp allt wood nästan. Så, och så gör vi sådär, ja. Så, och en liten lampa där, en där, och ja. Skriv i kommentarerna vad ni tycker om mitt lilla, fina, hemtrevliga hus. Och ni får ha det. Så bra. Helt enkelt. Så. Kära.